Vi kvinnor använder i genomsnitt 8 olika produkter på vår hud varje dag. Vad innehåller de här grejerna egentligen? Jag heter Caroline Heiner och är skönhetsjournalist. Jag vill veta mer. Finns det ingen man kan prata med om det här? Kanske någon expert? Jag är jätteglad att ni har kunnat komma hit. Per som är kemist och Vinta som är toxikolog. Jag har en idé för att jag tänker så väldigt mycket på allt som jag smörjer in mig med och allt man använder i vardagen. Så jag undrar om inte ni bara kan gå igenom mitt badrumsskåp och säga vad som är säkert och inte. Ja, vi kan ju kika och välja ut några intressanta produkter som vi kan diskutera. Det blir superbra! Ni har hittat min tandkräm, min deo och min handtvål. Och för att inte hänga ut några märken så har vi pixlat de här. Vad kan ni säga om de här produkterna? Ja, en hel del då. Om vi börjar med deon så tycker jag att jag tror inte det är så många som vet att det finns en deodorant är en sak och en antiperspirant är en sak. De flesta kallar dem båda de produkterna för deodorant. En deodorant är en parfymerad produkt som då innehåller väldigt mycket parfymämnen. Så den dränker då armhålan i parfymdoft som då döljer den svettlukt som kommer. Och sen finns det då antiperspirant, det vill säga det är aluminiumsalt i den som gör att du inte svettas lika mycket. Där man stryker på den så svettas man inte. Den täpper till så att inte svetten kommer ut i armhålan. Kommer inte svetten ut så blir det ingen dålig lukt. Är det farligt att hindra svett då? Ja, det finns ju en debatt om det. Och aluminiumsalter har ju varit en snackis i bloggvärlden. Men det finns inget alternativ till det. Så att den här produkten, den är vare sig bra eller dålig. Den är som den är så att säga. Vill man ha en antiperspirant med parfym i, då är den alldeles utmärkt. För alternativet är ju det naturella då, att lukta svett helt enkelt. Och det är kanske inte heller så attraktivt. Sen får jag titta på den här. Rengöringstvålen, eller flytande tvålen. Den innehåller väldigt många eteriska oljor som är samma sak som växtextrakt. Och precis som syntetiskt framställda parfymämnen så innehåller eteriska oljor många parfymämnen. Så att om man är känslig så ska man undvika eteriska oljor precis som man undviker parfym. Man får ju lätt för sig att eteriska oljor eftersom de är naturliga är bättre. Det är ingen skillnad på parfym och eteriska oljor ur ett allergiperspektiv. Och sen har vi då tandkrämen och det är ju en helt vanlig flortandkräm. Och flor har ju också varit omdiskuterat. Men som flor är giftigt, men flor i lite lagom halt i tandkräm, det bidrar till en bra munhälsa. Sen vi introducerade flortandkräm har hålen i tänderna minskat radikalt, medan vårt godisätande har gått upp radikalt. Så att flor är giftigt, men lagom mycket flor är bra. Så borsta tänderna 2 gånger om dagen med flortandkräm. Den här tandkrämen har ju också effekten att ge vita tänder. Ja, det har ju just den här faktiskt. Det har ju inte alla tandkrämer, men den här har ju det. En temporär whitening-effekt som det står på förpackningen. Och det stämmer i allra högsta grad för att det där är ett blått färgämne som då ligger kvar lite grann på tänderna efter att ha borstat tänderna precis. Är det därför tandkrämen är så blå? Ja, det är det. Så när man ler in i sin egen badrumsspegel efter man har borstat tänderna, då upplever man att tänderna är vitare. Så stänger man munnen och så går man utanför dörren och så har det gått 30-40 sekunder och sen har saliven tagit bort den där effekten. Så att den är väldigt temporär. Då fattar jag. Så jag fattar många saker nu. Det här är jätteintressant och faktum är att man skulle vilja veta mer. Man skulle vilja titta i andra människors badrumsskåp också. Jag känner lite folk. Skulle ni hänga på? Ja, det kan vi göra. Det vore jättebra. Vi gör det.